Hej och välkommen till ännu en dag i The Glorious Life of a YouTuber. Var är vi för fantastiskt ställe idag? Jo, det här är ju Jönköping. Därför att kolla här bakom står en liten tillfällig lösning. Därför att vi behöver köra ut det här snabbt. Men det här är första leveransen utav Matgeek-såser. Och det här är så himla roligt. För att, jag menar, jag har ju haft kanalen i typ snart 8 år. Och jag har liksom alltid drömt om att tänk få ha en fysisk produkt. Och liksom... Ja, det blir någonting så väldigt speciellt. Digital video i all sin ära, va? Men fysisk produkt, det är så sjukt häftigt. Så att nu ska vi packa upp i första butiken. Och jag kommer uppdatera på min Instagram, det heter Johan Hedberg, hela tiden i vilka butiker de här kommer ut. Det kommer att rulla ut i ett rasande tempo nu. De här i början, där har vi handklistrat alla etiketter. För vi väntar på en jätteladdning med färdigprintade burkar. Men de har varit lite sena och då måste man bara lösa problemet. Så att jag har faktiskt åkt hit från Motala idag. Därför att jag sitter där fredag, lördag, söndag och klistra etiketter för hand. Därför att, hej, det är sånt man gör. Och därför att det är lite roligt. Men nu ska vi söka lite samband med butiken. Och så ska vi ställa in och ska vi se till att få ut dem på hyllorna direkt. Och så, haka på. Kom igen nu. Dags. Det här är så sjukt ad hoc på något vis. Vi har verkligen hyrt en kylbil. Men kolla här inne. Här har vi... Du berättar för mig, det här är typ 2000 burkar. Nästan. Ja. Närmare. Det är en bra första order. Ja, nu ska vi hitta Kalle som ska släppa in oss här inne. Känns det här som vi får med allt det här på en vagn? Jag får med. Du har kört högre. Ja, det är bara början. Det är bara början. Ja, det är bara början. Kolla vackert. Okej, var tar vi den här nu någonstans då? Nu behöver jag ju ta en av varje sort och lägga in. Och sen behöver jag göra plats för det där ute så att vi får ut det. Ja, då inväntar vi det administrativa. Ja. Och sen rullar vi ut i butik. Ja. Grejt. Ska jag göra det? Ja, det är ju filmstjärna. Ja, då gör jag det. Kommer det att funka? Det är succé tror jag. Kanon. Tack så jättemycket. Ha det bra. Allt är lika trevligt. Ja. Hörru, det gick väl bra? Skitbra. Fan vad roligt. Det här kommer sälja. Eller? Ja, men det här är så roligt. Och det är roligt just att vi stod där och höll på. Och folk kommer fram och köper den direkt. Ja, verkligen. Ha, vad ska du göra nu? Nu ska jag åka hem till Norrköping igen. Norrköping till kontoret? Ja. Några mil. Ja, gott. Jag får åka hem va. Nej, du, sluta nu. Jag ska tillbaka till Motala och klistra. Klistra. Ja, kanske hinner till andra träningen på Formel 1. Ja, vad kul. Du, bra jobbat. Skitbra. Trevlig jobbat. Trevlig helg. Roligt. Ja, vi lär höras mer idag. Det lär vi. Du, ha det gott då. Ha det bra. Hej. Hej. Okej, så om man då är i Mjölbytrakten, vad gör man då? När man har chansen. Man stannar på Djureskogs förstås. Köper en bit mat. Så gör vi en klassisk test av hamburgare ståendes utanför bilen. Kanske lite blåst i micken och så, men ja. Vad har vi här? High Five-burgaren. Här, jag testade ju det här när de öppnade. Det här är ju första Djureskogs utanför Stockholm. Och så är vi här, jag och Andreas. Och då var det svinbra. Och nu... ja, sådär va? Kolla. Gud, det här... Jag är impad av den här. Alltså löken, det här brödet som är så här perfekt som jag vill ha det, liksom att svampa lite. Nygrillad burgare. Gurka. Det är lite tryffelmajo på den här kanske. Nej, det här är svinbra. Och så har de trevlig personal. Jag slås alltid av det. Han har lyckats liksom rekrytera sådana stjärnor. Alltid så jäkla mysig när man kommer hit. Nu ska vi se. Sen här var en nyhet. Fanns det munkar? Ursäkta. Ja. Nyfriterade munkar. Det här kan ju vara riktigt bra eller riktigt dåligt. Det var riktigt bra. Nu kommer att slinka ner. Och nu då, nu ska jag checka upp det här. Men
Sen tillbaka till Motala, jag ska klistra etiketten resten av helgen. Men först då ska jag åka förbi en kille som han messade mig på Instagram och frågade: går de att köpa i Motala nu då? Nej, det gör de tyvärr inte än, men vi åker förbi honom med lite sås. Kan jag pigga upp lite. Kul att träffa folk också. Så då rullar vi. Kör. Goddagens, såsleverans. Ja, härligt. Kanon. Vi tweakar ju fortfarande lite på receptet. Ja. Så jag vill höra liksom, om du säger, ja, men ha i lite mer syra eller lite mer hetta. Eller... Tillbaka till gruvan och klistra. Härligt. Du, har han en amatörradioanläggning här brintill? Åh, då var vi tillbaka på såsfabriken i Motala. Och jag ska gå in och fortsätta klistra etiketter, kolla på Formel 1-träning, kolla vidare på Billions som jag typ är sist i världen att kolla på. Så himla kul. Såserna finns i butik. Det kommer komma ut i flera. Det kommer att tugga på nu här. Och... jag kommer som sagt uppdatera på min Instagram, det heter Johan Hedberg. Jag kommer lägga ut lite andra länkar och berätta om när de finns i olika butiker. Och är det så att du har en butik och säger, tänker att de här skulle jag vilja ha, de här skulle jag vilja sälja, då skickar du mig ett mail, johan@matgeek.se, sätter ihop det med rätt människor och sen är det bara, sen bara kör vi. Tusen tack för att ni har kollat, ha en fortsatt fantastiskt bra helg. Och ja, tryck på like och alla såna här grejer ni vet. Ha det gott, hej!